Var ligger Europas centrum? I denna video vill jag presentera några orter som har pekats ut som Europas geografiska mittpunkt. Och jag garanterar att dessa fakta kommer att överraska er. Sanningen är att Europas geografiska mittpunkt är svår att identifiera noggrant. Framför allt beror det på om avlägsna öar i Norra ishavet, Atlanten och Medelhavet räknas eller inte. Dessutom finns det flera varianter av gränsens sträckning mellan Europa och Asien. Det är att det finns många platser i flera länder, däribland i Tyskland, Österrike, Slovakien, Ungern och Ukraina, som gör anspråk på titeln Europas geografiska centrum. Den första som år 1775 fastställde Europas geografiska mittpunkt var den polska kungliga kartografen och astronomen Szymon Antoni Sobieskrajski. Han beräknade läget för Europas geografiska mittpunkt genom att mäta avstånden från den västligaste punkten i Portugal till den östligaste punkten i centrala Ural och från den nordligaste punkten på Norges fastland till den sydligaste punkten på Greklands fastland. Enligt hans beräkningar skär linjerna som förbinder dessa punkter varandra i staden Suchowola i nordöstra Polen, ungefär 200 kilometer från Warszawa. Där finns det en obelisk till minne av deklarationen. Suchowola ligger på samma breddgrad som Hamburg i norra Tyskland och lite längre norrut än Groningen i norra Nederländerna, Manchester i norra England och Dublin. Det betyder att större delen av Polen, Tyskland, Nederländerna, England och Irland ligger i den södra halvan av Europa. Den franske vetenskapsmannen Jean-Georges Affolder beräknade Europas geografiska centrum 1989. Till skillnad från Szymon Antoni Sobieskrajski räknade han med avlägsna öar, däribland de grekiska öarna, Island, den norska ögruppen Svalbard samt de ryska arktiska ögrupperna Novaja Zemlja och Franz Josefs land. Enligt hans beräkningar ligger Europas geografiska mittpunkt nära byn Pornuskis i Litauen, ungefär 8 kilometer nordost om Vilnius. Där restes ett monument 2004 till minne av deklarationen av Europas geografiska centrum. Monumentet skapades av skulptören Gediminas Jokubonis. Det består av en kolonn av vit granit toppad av en krona och 5 stjärnor. Denna ort ligger lite längre norrut än Nordstjärnan i den polska badorten Jastrzębia Góra, Polens nordligaste udde, samt städerna Nyköping på den danska ön Falster och Benkop på den danska ön Langeland. Så om man ska tro Jean-Georges Affolder ligger hela Polen och till och med de sydligaste delarna av Danmark i den södra halvan av Europa. Och hela Polen, Slovakien, Ungern och Serbien samt huvudstäderna i alla de tre baltiska länderna, Tallinn, Riga och Vilnius, ligger i den västra halvan av Europa. Enligt forskare från Centrala forskningsinstitutet för geodesi, flygmätningar och kartografi i Moskva ligger dock Europas geografiska centrum ännu längre österut än Litauen. De påstår att Europas geografiska mittpunkt finns i staden Polotsk i Vitryssland, det vill säga nästan på samma breddgrad som hamnstaden Ystad i Skåne. Med andra ord ligger den sydligaste delen av Sverige i den södra halvan av Europa. Och städerna Pskov i nordvästra Ryssland
skytt och myr i nordvästra Ukraina och till och med Edirne i västra Turkiet ligger i den västra halvan av Europa. I Polotsk-Riesis monument 2008 till minne av deklarationen av Europas geografiska centrum. I Estland finns det en annan ort som gör anspråk på titeln Europas geografiska centrum. Även om det inte finns någon information om författaren till detta påstående eller beräkningsmetoden. Hur som helst, om man räknar med alla öarna i Europa från Island till Kreta och från Frans Josefs land till Azorerna, så ligger Europas geografiska centrum i byn Munduste på ön Saaremaa i västra Estland. Det är ju svårt att tro att Europas geografiska centrum ligger så långt norrut som Östergötland och nästan så långt norrut som Stockholm. Men om så är fallet så ligger hela Danmark, större delen av Skottland, i Göteborg, Trollhättan, Jönköping, hela Gotland och till och med staden Kristiansand i Norge i den södra halvan av Europa. Ja, om Europas geografiska mittpunkt ligger i västra Estland så ligger de sydligaste delarna av Norge i den södra halvan av Europa. Eller så kan Europas geografiska centrum ligga i Sverige. Landskrona utsattes till Europas geografiska mittpunkt 1988. Med hjälp av Sveriges trigonometri räknade ut Arne Wennberg, dåvarande hamnchef i Landskrona, mittpunkten mellan tre hörnpunkter. Kap Sankt Vincent i Portugal, den norska ön Spetsbergen och staden Astrakhan i södra Ryssland. Ett monument i form av en gul penna sattes upp i Landskrona över Europas geografiska mittpunkt. Det togs bort för några år sedan och de flesta invånare i staden ville att det ska återställas. Om Landskrona är Europas geografiska mittpunkt så ligger Köpenhamn, Malmö, Moskva och Glasgow i den södra halvan av Europa. Tack för att ni tittade och vi ses!